Då går vi till ärende 7-8 och då är vi på nästa motion då. Inför en visselblåsarfunktion i Region Östergötland. Och styrelsens förslag då är att bifalla motionen. Jag lämnar ordet fritt. Och då är det först Emil Broberg, V, och sedan är Alexander Höglund, L. Emil, ordet är ditt. Tack så mycket. Jag ska börja med att säga att tacka för svaret på motionen, eller tacka för bifallet på motionen. Det här är en motion som är en principiellt väldigt viktig motion och som Ricardo Olivares egentligen borde ha föredragits för han som tog initiativ till den hos oss i Vänsterpartiet. Bakgrunden till den här motionen är ju att vi vet att alla organisationer har sina egna strukturer och hierarkier som gör att det ibland kan vara svårt att göra det som faktiskt är det rätta att göra. Hälso- och sjukvården är ju en organisation som inte sällan är hierarkisk, där man också är så att man jobbar väldigt nära varandra och det kan därför vara svårt att när man ser att fel och brister uppstår i organisationen att påpeka det för att man är kanske rädd för repressalier från chefer eller att man är orolig för vad kollegorna ska tycka. Det kan vara svårt att stå upp ensam i en grupp där trycket kan vara hårt. Jag känner också till ett exempel här i organisationen för inte alls för länge sedan där också chefer började efterforska och fråga efter källa efter att någon hade uttalat sig i tidningen och så, vilket skapar ju en mycket stark oro i en personalgrupp oavsett om man är den som har uttalat sig eller inte. Och gott om liknande andra exempel finns. Även att det är så att det faktiskt är så att det är lagreglerat att man är skyldig att anmäla fel och brister så är det nog faktiskt så att man inte gör det i den utsträckning som man borde och ska. Så därför är vi glada över att man inför en sån här visselblåsarfunktion för att det handlar ju verkligen om att sätta patienten och kvaliteten i vården i fokus och se till att eliminera risken för brister och misstag i framtiden. Så att vi i Vänsterpartiet är väldigt glada att vi får igenom den här motionen och vi tackar för bifallet. Så jag yrkar bifall till motionen då. Tack Emil. Då går jag vidare till Alexander Höglund, L. Tack så mycket. Jag vill börja med att tacka så mycket för denna motion. För mig och för Koalition för Östergötland är det en självklarhet att Region Östergötland ska ha en fullgod visselblåsarfunktion. Vid upptäckt av eller vid misstanke om oegentligheter, vid utsatthet av någon form, vid behov av att påkalla granskning av någon sak, så ska det alltid vara låga trösklar för att rapportera om det man erfarit eller har misstanke om. Det ska aldrig behöva finnas en oro för repressalier eller för annat som gör att man väljer att avstå, att yppa det man har kännedom om eller det man har råkat ut för. Ett steg för att nå denna målbild är att säkerställa och vidareutveckla en lätt tillgänglig och anonymiserad visselblåsarfunktion. Detta beskrivs i det strategiprogram som koalitionen la fram och som sedermera regionfullmäktige ställde sig bakom i november i fjol. Också motionen tar förtjänstfullt fasta på detta, varför ett bifall är mycket motiverat. Så återigen, tack för motionen och bifall. Tack Alexander. Då har jag ingen mer på talarlistan. Kan vi gå till beslut? Ja. Då föreligger det bara ett förslag. Det är bifall till motionen då. Och då frågar fullmäktige, kan fullmäktige besluta enligt förslaget? Ja.